Fyra. Tre. Ett. Två. Noll. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Ett minus noll är lika med ett. Fyra gånger två är lika med åtta. Ett plus sex är lika med sju. Tio delat med två är lika med fem. 9 minus 6 är lika med 3. 14. 12. 10. 15. 13. 11. 3 plus 12 är lika med 15. 6 minus 1 är lika med 5. 6 minus 1 är lika med 5. 12 minus 5 är lika med 7. 2 plus 9 är lika med 11. 14 minus 10 är lika med 4. 14 minus 10 är lika med 4. 8 plus 5 är lika med 13.
Minus. Gånger. Delat med. Lika med. Tretton plus ett är lika med 14. Två gånger sex är lika med 12. Åtta delat med fyra är lika med 2. Fem gånger tre är lika med 15. Elva minus tio är lika med 1. Sexton. Sjutton. Arton. Nitton. Tjugo. 11 plus 8 är lika med 19.
6 gånger 3 är lika med 18. Tjugo delat med 5 är lika med 4. Sjutton minus 7 är lika med 10. Arton delat med 9 är lika med 2. 7 plus 10 är lika med 17. 7 plus 10 är lika med 17. 7 plus 10 är lika med 17. 5 gånger 4 är lika med 20. 5 gånger 4 är lika med 20. 5 gånger 4 är lika med 20. 16 delat med 8 är lika med 2. 19 minus 7 är lika med 12. 18 delat med 3 är lika med 6. 3 gånger 5 är lika med 15. 14 minus 10 är lika med 4. 14 minus 10 är lika med 4. 2 gånger 6 är lika med 12. 7 plus 10 är lika med 17.
En öl, tack. Är Öresundsbron längst i Europa? Förra månaden nådde vi målet. Delikat. En stor restaurang. I tisdags gick jag på bio. Att tvätta sig. Larva sig. Då. Per köper ett begagnat kylskåp. Nitton. Tjugofyra. Fyrtiofem. Femtiosex. Sextioett. Sjuttiotre. Åttiotvå. 90. 91. 82. 73. 64.
25. 38. 46. 50. 100. 61. 77. 85. 99. 88. Min mamma är 45 år och min pappa 52 år. Idag är det min 23:e födelsedag. Nu är jag 23. Inger fyller 60 år på fredag. Hennes barn är 36 och 29 år. Hans mormor är 88 år. Jag är 28 år. Jag är 28 år. Jag är 28 år. Bordet är inte äldre än 50 år. I Sverige måste du ha fyllt 18 år för att få körkort. Är du under 26 år kan du resa med ungdomsbiljett. Är du under 26 år kan du resa med ungdomsbiljett. Min mamma gifte sig när hon var 33 år.
Den här byggnaden är minst 90 år gammal. Den här byggnaden är minst 90 år gammal. Hej Annika. Hej Per, det var länge sedan. Ja, 2 år tror jag. Jag vill gärna bjuda in dig till min födelsedagsfest. Jag fyller 33 år och Nils fyller 40 år. Vi firar tillsammans. När är festen? Det är den 24 maj. Så synd, då kan jag inte komma. Mina föräldrar firar bröllopsdag den 24 maj. De gifte sig för 45 år sedan. Jag trodde din födelsedag var den 19 maj. Är det fel? Nej, jag fyller år den 19 maj, men det är ju en måndag. Jag är 28 år. Det är den 24 maj. Hennes andra bror, Sam, är yngst av syskonen Andersson.
De stampade på spindeln så att den dog. Förra månaden nådde vi målen. Denna månad har vi inte nått dem. Jag förstår inte. Jag har vetat hela tiden att han kommer. Bonden fick en stor skörd. Att åka skridskor. Fri entré. Har ni den i storlek 48? Första. Andra. Tredje. Första. Andra. Tredje. Första. Andra. Tredje. Fjärde. Femte. Sjätte. Sjunde. Sjätte. Fjärde. Femte. Sjunde. Fjärde.
Femte. Sjätte. Sjunde. Åttonde. Nionde. Tionde. Åttonde. Nionde. Tionde. Åttonde. Nionde. Tionde. Femtonde. Artonde. Trettonde. Sextonde. Tjugonde. Nittonde. Elfte. Fjortonde. Sjuttonde. Tolfte. Det var första gången som jag var i Sverige. Februari är den andra månaden och augusti den åttonde. Jag är född den 19 januari. Vi bor på femte våningen.
Tunnelbanan går var 15:e minut. Han går i 4:e klass. Kontoret ligger på 12:e våningen. Tredje gången gilt. Rummet ligger på 3:e våningen. De kom på 2:a plats. Hon är i 6:e månaden. Kärlek vid första ögonkastet. Vara i 7:e himlen. November är den 11:e månaden. Det är 20:e gången de spelar. Jag kommer den 30 mars. Han fyller år den 21 april. Den 31 maj går vi på konsert. Tjugonde. Trettionde. 40:e. 50:e. 60:e. 70:e. 80:e. 90:e. 30 mars. Hon gjorde mål i den 25:e och i den 56:e minuten.
De firar sin 40:e bröllopsdag den 20 maj. Läskig. Vek blixtsnabbt ihop. En elva. Ett streck. En stulen plånbok. Har han flugit till Oslo? Godis. En glass. En hov. Stefan Eklöf. Solglasögon 40% rabatt. Procent rabatt på alla skor. Rea på alla byxor. Tio procent rabatt på alla skor.
Rea på alla byxor. Solglasögon 40% rabatt. Solglasögon 40% rabatt. Procent rabatt på alla skor. Rea på alla byxor. Spar upp till 70% i rean. Det vinet här innehåller 15% alkohol. I gräddost är fetthalten 38%. Spar upp till 70% i rean. Det vinet här innehåller 15% alkohol. I gräddost är fetthalten 38%. Spar upp till 70% i rean. Det vinet här innehåller 15% alkohol.
I gräddost är fetthalten 38%. %, 15%, 25%, 38%, 45%, 50%, 70%, 40% i rean. I hårdost är fetthalten ofta högre än 30%. %, 20% på hela sortimentet. Rea på alla skor. Saltat smör har en fetthalt på 82% i Sverige. %30 rabatt fram till den 15 juni. %10 på hela sortimentet. 9-15%. Rödvin har vanligen en alkoholhalt på 9-15%. Rödvin har vanligen en alkoholhalt på 9-15%.
Rödvin har vanligen en alkoholhalt på 9-15%. Lättmjölk innehåller mindre än 1% fett. Lättmjölk innehåller mindre än 1% fett. Lättmjölk innehåller mindre än 1% fett. Chokladen har minst 75% kakaohalt. Chokladen har minst 75% kakaohalt. Rea på alla solglasögon. Rea på alla solglasögon. Tio procent. 15%. 25%. 38%. 45%. 50%. 70%. Lättmjölk innehåller mindre än 1% fett. Ta hus i helvete.
Vill du välja själv var du vill sitta? Att gilla. Jag gillar. Jag håller med. En blomma, många blommor. Pregnant. Som fiskare vet hon att det är bäst att fiska tidigt på morgonen. Idag är jag glad. Igår var jag inte glad. De billiga möblerna kommer från min gamla lägenhet. Av en slump. Tjugosex grader. Hundrasjuttio grader. Minus två grader. Trettiotre grader. Minus tio grader. Noll grader. Idag är det 18 grader. På sommaren är det ofta inte mer än 28 grader i Sverige.
Vatten fryser vid 0 grader. Sätt ugnen på 180 grader. Vi har mer än 35 grader. Vatten kokar vid 100 grader. I Stockholm ligger genomsnittstemperaturen på 14 grader i juni. Vi har 19 grader här. Vi har 19 grader här. I Spanien ligger temperaturen på 30 grader eller mer på sommaren. I Spanien ligger temperaturen på 30 grader eller mer på sommaren. I Spanien ligger temperaturen på 30 grader eller mer på sommaren. Man sover bäst i ett rum där temperaturen ligger på mellan 16 och 18 grader. Man sover bäst i ett rum där temperaturen ligger på mellan 16 och 18 grader. Imorgon ska det snöa och temperaturerna ligger på mellan 0 och minus 5 grader. Imorgon ska det snöa och temperaturerna ligger på mellan 0 och minus 5 grader. I Nordsverige kan temperaturen gå ner till minus 40 grader.
I somras hade vi 32 grader en dag. Kedjan är gjord av stål. Etthundra. Trehundra. 700. 400. 800. 500. 900. 200. 1000. 600. 1 gram. 100 gram är 1 hekto. 10 hekto är 1 kilo. 1 gram. 100 gram är 1 hekto. 10 hekto är 1 kilo. 1 gram. 100 gram är 1 hekto. 10 hekto är 1 kilo. 1 milliliter. 1 milliliter. 100 milliliter är 1 deciliter. 10 deciliter är 1 liter. 10 deciliter är 1 liter. 100 milliliter är 1 deciliter. 1 milliliter.
1 milliliter. Hundra milliliter är en deciliter. Tio deciliter är en liter. Man behöver 120 gram smör för 25 mördegskakor. Vispa 5 deciliter grädde med 22 gram socker. Jag åt hela chokladkakan, alltså 1 hekto. I 2011 konsumerades 161 liter kaffe per invånare. Jag tar 250 gram lax och 3 hekto sill, tack. Kan du köpa 2 liter mjölk? En vuxen ska inte äta mer än 12 gram salt varje dag. Vi behöver 3 kilo mjöl och 1 kilo äpplen. Vi behöver 3 kilo mjöl och 1 kilo äpplen. Vispa 1 hekto smör med 1 deciliter socker. Vispa 1 hekto smör med 1 deciliter socker. För fyllningen behöver man 50 gram smör, 25 gram socker och kanel.
För fyllningen behöver man 50 gram smör, 25 gram socker och kanel. Karin, jag vill så gärna överraska min flickvän med kanelbullar. Du bakade så goda kanelbullar förra veckan. Kan du hjälpa mig? Ja, visst gärna. Du behöver 75 gram smör, 7 deciliter vetemjöl, 50 gram socker, en nypa salt, 25 gram jäst och 2 deciliter mjölk för degen. Är det allt? Nej, du behöver några ingredienser för fyllningen och garneringen. Jaha. För fyllningen behöver du 50 gram rumsvarmt smör, 2 matskedar socker och 20 gram kanel. Och för garneringen? För garneringen är det bara ett ägg och pärlsocker. Det är minst 8 ingredienser. Är det komplicerat att baka kanelbullar? Nej, det är det inte. Jag ska hjälpa dig. Kanske är det bäst om jag handlar allt först och så kommer du till mig senare. Passar klockan 18?
Jättebra. Då ses vi klockan 18.